Hej och välkommen till vår app som handlar om spel och är anledningen till att vi kallar den Game of Games. Jag startar spelet och ska nu visa er hur man skapar en användare. Här, nu trycker jag på Add New User. Vi skriver in namn. Vi kommer använda vårt default foto, men du kan också ladda upp från ditt galleri. Vi startar med spelare, men du kan också ta bort. Härifrån så kan du välja att spela eller gå in på Highscore eller som vi nu ska göra, gå in på Game Manager för att visa hur man lägger till kategorier. Här skriver du in för att lägga till en kategori, så trycker du på plustecknet för att lägga till. Här finns också förinstallerade kategorier som inte går att ändra på. Men det går att lägga till frågor på dem. Du kan också inte ändra frågorna som är förinstallerade i kategorierna. Men dina egna kategorier kan du ändra frågorna på. Och du kan också ta bort kategorin. Men det kan du inte göra på de förinstallerade. Så vi lägger till en fråga. Test. Så när du lägger till frågan så måste du också ha 4 svar. Och den första måste alltid vara den korrekta. Så nu skapar vi den här frågan. Här ser du att du kan ändra den eller ta bort den. Så vi går tillbaka till menyn. Och så går vi in på play. Här så kan du se att du kan välja de kategorierna som förinstallerade och de som du skapat själv. Trycker på OK, ser du att du inte kan spela, för du måste välja om det är en kategori. Och sen om det inte är tillräckligt många frågor i kategorin så går det inte heller att starta spelet. Men vi väljer allihopa för att visa alla frågor. Trycker på OK och här så visas din profilbild och namn. Det här spelet också går ut på att du ska svara på tid. Så när tiden är över så går den till nästa fråga. Eller om du svarat. Svarar du rätt så sparas det. Och beroende på hur lång tid du tog på det så får du poäng. Som kommer baseras på hur mycket tid du tog på det. Så vi väljer att svara rätt så visar den att du svarat rätt. Svarar du fel så visar den att du svarat fel. Och vi kommer svara snabbt. Så att vi kommer till sista byn på den här spelrundan. Den sparar också hur mycket tid du tar på dig för att svara och hur mycket tid du tog på dig vid hela spelet. Nu kommer vi till sista vyn på spelrundan. Härifrån ser du att du har fått viss summa poäng baserat på hur många gånger du svarat rätt och hur mycket tid per fråga du svarat rätt på. Här kan vi välja att spela igen eller gå till menyn. Men så gå till High School List ska vi göra. Här ser du att du kommit upp listan över rekord.
Och här kan vi gå in på user statistics för att se hur många rundor du spelat, hur många rätt svar du gjort och hur mycket tid per svar, per fråga. På kategori. Här kan du se statistik för alla kategorier. Också för specifika kategorier. Och det var allt. Så får jag tacka för mig.